Marcus, i veckan så skickade du en nyhet till mig som jag tyckte var väldigt spännande. Och det handlade om att användningen av OpenClaw liksom fullständigt exploderar i Kina. Ja, det är jätteintressant faktiskt. För de som inte har lyssnat på tidigare avsnitt, så OpenClaw är ju ett verktyg då som har utvecklats av Peter Steinberger. Man installerar det på en dator eller på en server och den får full tillgång till datorn och kan installera program och man kan ge dem här pengar och den ligger där och snurrar och gör en väldigt, väldigt självständig. Och det finns ju massvis av säkerhetsrisker med det också såklart. Men det här är ju intressant att det här verktyget då blir så adopterat i Kina. Ja, exakt. Och det är liksom, du vet, allt från mormödrar, du vet, alla liksom har börjat använda det här och det liksom pushas mycket från staten också. Till exempel så ser man att i deras liksom 2 största appar, liksom Baidu, som är liksom som Google i Kina, och också WeChat som är typ som en kombinering av liksom Swish, Messenger, Instagram och BankID i ett. De har liksom integrerat liksom OpenClaw i deras produkter så att folk ska liksom börja utnyttja OpenClaw och det här agentiska sättet att styra sitt liv på ett utökat sätt. Och det här förvånade mig först. De håller ju en massa, träningstillfällen och öppna tillfällen där folk får komma och lära sig om det här och liksom testa de här verktygen. Och jag tycker det är lite intressant för vi hade ju AI-kommissionen i Sverige och ett av det kanske mest kända förslaget som inte har blivit verklighet var ju det här AI för alla. Just det. Att liksom alla ska få en peng och så ska man kunna testa ChatGPT eller Claude eller något annat. Liksom, de bästa tjänsterna och hela svenska befolkningen ska få den här möjligheten. Lite som hem-PC-reformen. Och det här kanske blir någon motsvarighet till hem-PC-reformen i Kina. Och jag har varit väldigt skeptisk till det där med att så här, alla kan ju redan använda de här tjänsterna, är ju gratis och så. Men det är ett intressant tankeexperiment att tänka så här, tänk om alla svenskar skulle börja använda OpenClaw. Det är klart att det skulle komma en massa idéer. Det skulle bli en jäkla massa intressanta problem också, tror jag, säkerhetsproblem och sånt och folks uppgifter som läcker och så. Men det är klart att du har en AI-agent som du kan skriva till i din valfritt chattinterface. Den kan bygga kod åt dig, den kan göra allting. Den har tillgång kanske till dina kalendrar och dokument och dina mailboxar. Men vad tror du liksom, vad är då, varför? För att båda de här apparna då är liksom väldigt liksom nära kopplade till kinesiska staten. Vad tror du är liksom drivkraften bakom att vilja pusha OpenClaw så hårt? Det är en bra fråga. Ja. Alltså, jag är verkligen ingen expert på Kina. Jag tycker det är svårt att liksom förstå ibland hur de resonerar. De tänker väldigt långsiktigt och har en plan för hur de ska bli mer oberoende av USA till exempel. Så en del kan ju vara det. Att det här är liksom open source-lösningar. De vill ju att befolkningen ska använda det här och att det ska skapas en massa nya bolag och tjänster och såna här saker. Och att det här kanske är eller känns hyfsat bekvämt för dem i att det här inte är liksom något stort AI-labb utan du kan bygga saker lokalt och du kan köra lokalt och du blir inte lika beroende av. Ja, exakt. Det är som att jag tänker att de vill typ vinna liksom applicerad AI-racet. Alltså så här, få alla sina medborgare att bli liksom jätte-AI-kunniga och liksom alla ska kunna bygga saker och känna liksom känna sig empowered i det liksom. Jag pratade om det här med en av våra andra kollegor som sa att men det här är väl självklart liksom, det är perfekt, då kan de övervaka medborgarna på ett sätt till för det finns så många säkerhetshål i liksom OpenClaw och får om hela befolkningen installerade det så kan man ju gå in och titta på precis allt som de har. Jag vet inte, det kan vara så, jag har ingen aning. Men jag tycker det är oväntat och det är därför det är intressant. Ja, verkligen. Jag funderade på så här, kan det vara att Kina vill liksom vinna det här, alltså att folk bara ska bli så här jättekunniga inom den här nya teknologin och tänka att det är en stor vinst för dem. Och USA, liksom, de pratar ju mycket om AGI och ska vinna liksom racet i de stora labben liksom, med språkmodellerna och forskningen bakom. Jag tror att det är liksom en del av strategin. Liksom, okej, om ni forskar och tar fram de bästa grejerna så använder vi den teknologin för att applicera den och skapa
nya företag eller? Jag tror absolut att det kan vara det. Sen används ju nu, det är ju väldigt många som kör kinesiska modeller på de här, även i väst. Ja. Så man använder Qwen eller man använder Minmax eller någon sån modell och sådär. Så att jag tror att de gillar att det finns någonting som ligger i spjutspetsen som ofta drivs av kinesiska modeller och sådär också kanske. Jag vet inte. Ja, men Qwen har ju gått om Metas Llama nu också som open source modell. Så det är ju liksom spännande att se. Man ska väl också säga då att de har också lite dragit i bromsen. Så dels så har de ju också varnat för säkerhets- och datarisker och också har faktiskt börjat förbjuda användning av det här just i typ banktjänster och sådär. För att man så vill vissa sektor och vissa områden. Så att, och det är väl vettigt. Men vad tror du, borde Sverige eller Europa liksom gå i Kinas fotspår här? Alltså det är en jättesvår fråga. Jag kan inte, om jag skulle få liksom frågan från regeringen nu, rekommenderar du att alla svenskar ska börja köra OpenClaw? Så skulle jag säga nej. Och det handlar ju om säkerhetsriskerna. För det är ju väldigt stora risker med den här typen av agent som ligger och snurrar i sin loop hela tiden och hittar på saker själv och det finns ju risker ändå, alltså olika sätt att bli hackad när man använder AI, men det här känns ju som för riskabelt tycker jag. Ja, precis. En annan spännande nyhet i veckan var ju att McKinseys AI blev hackat. Så det var egentligen ett bolag som heter CodeWall som håller på med det här white hat hacking som du kallar det. Exakt, så det är ju white hat hackers, det är ju alltså hackers som är på den goda sidan så att säga, som försöker att hitta problem i säkerhetsproblem hos olika företag och sånt och sen så rapporterar de det bara det här till företaget. Berättar för dem att och ofta så har man en överenskommelse, alltså de betalar för att de här hackersen ska försöka knäcka deras system och sen om de hittar någonting så berättar de det och sen så kan de patcha det och laga systemet. Och så. Var det så i det här fallet? Nej, jag tror inte det. Ja, men jag tror inte att de har bett om tillåtelse för att få hacka McKinsey, men McKinsey har ju någon sån här transparency policy eller någonting sånt som säger att om det är någonting som händer så ska ni meddela det till oss och då får ni pengar kanske. Eller, jag vet inte exakt liksom hur upplägget var i det här fallet då, men CodeWall har ju byggt ett system som gör sån här white hat hacking eller som gör penetrationstester som det kallas då, eller pentester. Och så har de kört det mot McKinseys stora AI-system. Och lyckades komma in. Ja, och tydligen, alltså det tog bara 2 timmar. Och på de 2 timmarna, utan lösenord, utan insiderhjälp och utan någon liksom mänsklig styrning eller liksom, social manipulation så hade den här agenten full läs- och skrivåtkomst till hela produktionsdatabasen. Så då liksom, det var liksom 46,5 miljoner chattmeddelanden som handlade om liksom strategi, mergers and acquisitions, olika klientuppdrag som liksom alla deras kunder som de pratar om internt. Liksom. Alltså massa, så här, över 700 000 konfidentiella filer, massa så här, anställdas konton liksom, och de hade dessutom möjligheten att skriva liksom AI:s systemprompts. Och det kan man ju använda då för att liksom, egentligen förgifta de råden som går till liksom, McKinseys 30 000 konsulter. Ja, det är ju en enorm påverkansoperation som hade gått att göra med det här. Om man säger kopplat till investeringar eller någonting sånt. De skulle kunna skrivit i de här systemprompterna då att liksom du ska inte rekommendera investeringar i oljeindustrin till exempel eller avråda för liksom riskerna kring det och faktiskt kanske kunna påverka oljepriset eller liksom påverka stora marknader och stora bolag. För att det är många som lyssnar på McKinsey. De har ju jättemycket toppkunder över hela världen. Så jag tror att och det där är intressant också för normalt sett de här systemprompterna, alltså systemprompten styr ju, det är den hemliga delen av prompten som man inte ser när man chattar med en AI. Den ska ju styra AI:s beteende och där står det ju ofta saker så här, du får inte svara på den här typen av frågor eller du ska vara hjälpsam eller du kontrollerar alltid fakta 2 gånger och sådana här saker. Och kan man komma åt de systemprompterna
då kan man styra beteendet hos AI. Men en intressant grej här, det är ju att ofta så är inte de här systemprompterna på samma sätt som källkod kanske så här versionerade och kontrollerade och sånt, men det är kanske egentligen det som är det mest känsliga i hela systemet. Liksom. Så det var väl också liksom en spaning där, att det är många som kanske kommer gå för att försöka påverka med systemprompterna framöver, så man ska bygga mycket säkerhet kring det. Ja, men det är verkligen en spännande spaning. Jag undrar också om en spaning är att nu med agenter som kan hacka system, att vi kommer se det här allt mer utbrett. Liksom. Att de här hackerattackerna som ändå har varit en väldigt lukrativ marknad för, liksom, jag vet, vad kallas de dåliga hackersna? Black Hat. Ja, Black Hat, precis. De Black Hat hackers. De har ju liksom ett helt nytt verktyg att spela med. Liksom. Ja. Jag tror att det här kommer att leda till enormt många nya angreppssätt och angreppsytor. Och för att normalt sett, så om du har människor som ska göra det här arbetet, då kan de vara väldigt kreativa, de kan testa olika saker, de kan prova olika attacker, de kan komma på nya attackytor, och om de får ut någonting, dokumentation av API eller någonting sånt, så kan de börja leta och sådär. Agentsystemen är ju också väldigt kreativa på det sättet. Så det här med att hitta nya hål, sånt som inte redan är känt. För annars, all automatiserad hacking går ju nästan ut på att vi vet att det finns en brist i den här brandväggen. Och det vet marknaden också, och därför så har man patchat det här, men det finns alltid liksom några procent av alla routrar eller brandväggar som inte är patchade, och då går vi på dem. Liksom. Så att man kan mer eller mindre titta öppet att men det här är de kända säkerhetsproblemen i Windows XP till exempel, som inte uppdateras längre. Men det finns alltid någon som kör Windows XP fortfarande. Så då letar vi efter dem, och då kan man bygga såna här skript som hackar. Liksom. Men det nya här är ju att de här modellerna är rätt kreativa. Så du kan hacka saker som du inte har någon känt problem med. Nej, precis. Och även många open source-modeller har väl haft den här utmaningen på sistone. Liksom, att man hittar mycket... Open source är ju generellt sett väldigt säkert, för att där visar man ju källkoden. Och då blir det massvis av människor som kan titta på det och liksom hjälpas åt att hitta de här säkerhetshålen. Medan om du har en dold källkod och sen så på något sätt får någon tag på den, eller då har den inte blivit lika granskad. Ja. Jag tror ju kodagenter kommer att hjälpa oss med säkerheten väldigt mycket. Ja. Men den kommer ju också kanske skapa en del nya, eller liksom replikera en del hål. Då. Ja, verkligen. Jag tyckte det var lite kul med Lovable faktiskt. Ja, för de lanserar också en tjänst nu där man kan göra pentester eller säkerhetstesta sin egen vibe-kodade plattform. Ja, det är väl himla fiffigt alltså. För det har jag ändå tänkt på när jag själv har gjort det där vibe-kodningen. Ja. Så de försöker ligga ett steg framför. Nu kommer jag inte ihåg vad det skulle kosta. Det var ganska mycket. Man betalade en hel del liksom, för att den skulle göra en körning då på sajten. Men jag tror att de här grejerna, de hänger ihop. Och vi måste bli jätteduktiga på att använda agenter i försvar av våra IT-system. Och det här systemet är ju inte egentligen... Det är ingen skillnad på McKinseys system och ett AI-system egentligen. Nej, det som är väldigt anmärkningsvärt är att man har så högt förtroende för McKinsey som varumärke. Det är väl liksom den finaste av alla konsultbolagen som man tänker ska göra de allra bästa systemen, och så lyckas man hacka dem. Men det tar väl också sägas att de patchade de här bristerna inom ett dygn. Ja. Och de säger då att ingen obehörig faktiskt kom åt någon klientdata. Men frågan kvarstår. Man vet ju inte att någon kan ju ha varit inne där eftersom det gick att ta sig in. Det vet man ju inte. De kanske har varit där inne. Och det är ju verkligen någonting man behöver fundera på. Alltså det fanns ju mycket saker som låg okrypterat, och de hade väldigt många olika API in mot det här. Jag tror det var 20 olika endpoints som hade problem med autentiseringen och sådär. Så att om man bygger den här typen av system, alltså ett chattsystem för liksom tusentals konsulter, 30 000 konsulter som pratar om klienter och deras data, då kanske man borde kopiera ut det här systemet och köra det lokalt i många varianter och sådär. Inte ha alla data på ett ställe. Och det är en otrolig säkerhetsbrist. Jag tänker lite på det. Vi hade ett dilemma en gång i podden med att så här, alla prompter från OpenAI kan ha läckt. Jag tror att det var det här cybersäkerhetsavsnittet som vi hade med Mats Hellman. Och då var ju dilemmat att han var deras OpenAIs liksom rådgivare, och så ser de det här att men det kan ha läckt,
Och sen ska han bestämma sig för, ska han berätta det eller inte för världen? Och det var ett jättesvårt dilemma, för att som cybersäkerhetsexpert så vill man ju inte outa sin kund. Om de säger så här, vi vill tysta ner det här. Just det, ja, då är man ju inte så pålitlig. Å andra sidan är man ju en jäkligt dålig människa om man inte pratar om en så stor och allvarlig grej. Och det sätter ju lite liksom, det är lite liksom huvudet på spiken här, för att det samlas ju enormt mycket data. Om alla chattar med OpenAI eller något sånt skulle läcka, så är ju det otroligt mycket privat information, allt möjligt. Och det är ju precis det som hände här nu då, fast nu var det som tur var white hat hackers. Men om de hade släppt alla de här konversationerna, då är det ju exakt det där scenariot egentligen. Ja. Och nu var ju frågan för McKinsey, de hade ju kunnat försöka tysta ner det här, det hade säkert varit svårt. Men de bestämde sig för att vi ska berätta att det här har hänt och ge full transparency. Så att deras cybersäkerhetsfirma som... Ja, men man kan tänka sig vad Sam Altman skulle säga. Eller så för mig är det ganska självklart att han skulle säga, nej, vi säger ingenting. Alltså, om det blev hackat. Speciellt i dessa tider när det liksom är, när det liksom blåser lite där. Och när de ska jobba med försvarsdepartementet och så vidare. Ja, mycket intressant. Men eftersom agenterna är så kreativa i själva attacken, kan man inte använda deras kreativitet då för att bygga liksom murar in i systemet? Men jag tror i princip att det är det som är idén med CodeWall. Att du gör de här pentesterna och du hittar felen och den är kreativ och du kan patcha dem innan någon hacker har hittat dem. Och samma sak för Lovable. Jag tror också, om du har det inbyggt redan när du kodar, att du har den här agenten som kikar över axeln och letar efter säkerhetshål hela tiden. Jag tror att det kommer bli standard. Och jag hoppas att att den kreativiteten som finns i de här dilemmarna också kommer leda till att vi får säkerhetssystem och kan ligga steget före. Men det har inte varit så traditionellt, utan traditionellt har det alltid varit att hackers har legat steget före och hittat de här säkerhetshålen, och sen är det ett konstant jobb att liksom springa efter och lappa och laga. Och det är kanske så man testar då också. Det är så man... Det är så man bygger sina murar, att se om man kan bryta in i dem först. Alltså, sen får man liksom förstärka murar där det går hål helt enkelt. Men jag tänkte på det här, typ så här, om du har en butik, då har du kanske liksom ett övervakningssystem och du vet så här, som det plingar till om någon tjuv håller på att göra någonting, eller liksom någon kommer in och tar någonting. Kan man inte ha den typen av agent i ett system också? Så bara, nu är det någon obehörig här inne som gör någonting konstigt. Ja, men lite som ett vaktbolag. Det är ju en intressant tanke. Jag tror säkert att det går att bygga den typen av saker. Som till exempel så har vi ju enormt mycket loggfiler i alla system. Och i de här loggfilerna, de visar ju på all aktivitet som händer. Och i efterhand så går man ju ofta in och letar i loggarna och försöker se liksom, var kom den här attacken ifrån och vem var det som gjorde den. Men här skulle man ju kunna tänka sig att man använder den här intelligensen och hela tiden ligger och liksom letar, och är det någonting, har en paranoid agent liksom, som läser loggar och letar efter saker, och sen som kan då vidta aktiva åtgärder. Att okej, men nu stänger jag ner det här systemet direkt för att nu var det någon skum aktivitet här liksom, eller sådana där grejer. Så att, absolut. Sen så blir det ju alltid det här med falsklarm och hur ska man hantera det, och hur känns det om den här agenten stängde ner något och det tar lång tid att analysera varför. Kan bli manipulerad, vaktagenten, muta den, vem vet. Vi får se. Jag vet ju att du är stort fan av Amy Webb. Det är ju faktiskt. Och jag tänker, nu hade vi den här årliga konferensen i Austin i Texas, South by Southwest. Kan inte du berätta lite om den? Jag är säker på att du har följt den. Ja, jag följer den alltid väldigt noga. Liksom. Och det är väl en konferens som, från början var det en musikkonferens, men sen så började liksom tech komma in i den. Så nu är det lite så här samhälle, konst och teknologi, en konferens. Och en av de mest liksom eftertraktade grejerna att göra där är att gå på Amy Webbs föreläsning om framtidstrender. Så varje år i 18 års tid så har hon släppt liksom en rapport som är så här trendrapporten för det här året. Och sen är det liksom ett antal trender.
Men det här året var det lite annorlunda. Ja, det var det verkligen. Så dels så uppmuntrades alla som kom på hennes föreläsning att klä sig i svart. När man kom in där så fick alla så här ett litet paket med näsdukar tilldelade sig. Hon klev upp på scenen i en svart kåpa och det var så här begravningsmusik. Och så säger hon att nu så kommer vi begrava den här trendrapporten. Och anledningen till det är att de här årsrapporterna liksom fångar ett enda ögonblick och världen nu rör sig alldeles för snabbt för att prata om enskilda trender. Och en gång per år. Liksom. Och hennes liksom grundtes då är att vi befinner oss liksom inte i en vanlig teknisk evolution utan vi har gått in i någonting som kallas för en konvergenscykel. Så områden som tidigare liksom utvecklades oberoende av varandra, så är det att så här, utvecklingen inom biologi var liksom helt oberoende av utvecklingen inom demokrati eller någonting sånt. Allt det nu liksom smälter samman till en. Och det är därför vi också upplever den här liksom tyfonen av galenskap runt oss just nu. Alltså det är liksom teknologi, politik, sociala strukturer, allt det här liksom krockar och förstärker varandra. Och jag tänker också mycket i den här podden, så ibland är det så här, det här är en AI-podd, men du vet, förra avsnittet snackade vi om, vi pratar om hundvacciner och om liksom att skriva romansnoveller och om demokrati. Du vet, så här, och det är väl liksom den bästa exemplet på hur det här är vid en tid av konvergens. Liksom den här teknologin påverkar alla delar av vårt samhälle. Så vi begraver trendrapporten och så tipsar vi alla om att lyssna på podden istället. Exakt, för det går inte att liksom hänga med. Och tanken då med konvergenser är liksom att det finns ett före och efter. Att världen liksom förändras i grunden. Och det här betyder liksom att många institutioner och sätt som regler i världen som vi känner till, de liksom försvinner. Och nya regler och nya ordningar växer fram. Och också att många maktskiften går också hand i hand med de här cyklerna. Superspännande. Har det varit några andra liksom historiska tillfällen när man pratar om sådana här konvergenser? Eller? Ja, men det är allt från liksom när ångmaskinen kom, men också liksom det före och efter internet. Men hon menar liksom att den här är nu liksom som internetrevolutionen på steroider. Man kan ju verkligen känna igen sig i liksom känslan att kanske inte av begravningsstämning ibland också i media, men av det här otroliga tempot och förändringen och hur saker och ting hakar in i varandra och påverkar varandra. Ja, och liksom, om man tänker typ OpenAI, det var 4 månader sedan som vi satt här i podden och pratade om att nu har de lanserat Sora, den här liksom stora AI-slopptjänsten som skulle vara någon slags sociala medier. Ja, den var väldigt bizarr. Och nu har de redan sunsettat den. Alltså den är borta. Det här är inte en del av deras strategi längre. Och det här är väl också bara ett uttryck av den tiden vi lever i. Liksom det som var en nyhet och en strategi för 4 månader sedan är nu liksom, det är helt borta liksom. Verkligen. Jag tror OpenAI också, de kallade väl inte för Code Red den här gången, men det är ju ett nytt krisögonblick för dem. Att men vi måste gå tillbaka och fokusera på kärnan på något sätt. Och, framförallt är det ju Claude och Anthropic liksom, som de känner sig hotade av nu. Ja, verkligen. Och de anställer väl hur mycket folk som helst. Ja, också. Precis. Jag tror de är 4 500 anställda nu och de ska bli 8 000 i slutet av året. Det är ju pyttelite om man jämför med Google eller så. Men skälet till det här är ju att de ser att de tappar ju företagskunderna till Anthropic, och det är de som vill betala mest. Och samtidigt som de har haft sin liksom alla de här diskussionerna kring försvarsdepartementet eller krigsdepartementet i USA, och att fått en del dålig publicitet i OpenAI, att de är beredda att göra saker som Anthropic tycker är oetiska och sådär, så har Claude fått extremt mycket uppmärksamhet, så det är väl många som flyttar över till Anthropic nu, och det där vill ju de försöka stoppa, och då måste de bygga bättre mot Enterprise, eller? Ja, precis. Det är väl det som är liksom strategin nu, att försöka vinna de här företagskunderna och få tillbaka dem. Ja, men lite så här rörig strategi, eller hur? För 4 månader sedan så höll man på att lansera nya sociala medietjänster och skulle liksom tävla med. Det kanske är det här man måste göra också. Jag vet inte. Alltså om man kopplar tillbaka till Amy Webb. Om allting i världen är helt förändrat varje 6 månader, så kanske man inte kan ha en strategi som sträcker sig över flera år.
Nej, precis. Och hon pratar ju också om att det finns ledare, liksom 3 sorters ledare. De som bara är jätterädda och sticker huvudet i sanden. De som har sjukt FOMO och bara börjar liksom göra random grejer. Och så finns det en liten klick, menar hon, som liksom bara tar ett djupt andetag och tittar på, men vad kommer det här betyda på lång sikt? Hur tittar vi på det? Hur jobbar vi mot det här strategiskt? Liksom? Och jag vet inte, känner du igen det? Det låter inte som att Sam Altman är den här som tar det djupa andetaget, utan han är nog mer så här, vi måste ha en bildtjänst för det är någon annan som har en bildtjänst. Vi måste ha Enterprise-kunder för någon annan som har det. Men då känns det ju liksom, Anthropic och Claude har ju alltid varit så här, vi kör Enterprise, vi kommer vara den mest trovärdiga. De har ju en mycket tydligare linje hela tiden. Men vi får se, för 1 år sedan så var OpenAI helt dominerande. För 6 månader sedan så sa alla, nu kommer Gemini och Google att ta över allt. Och nu säger alla att det är Anthropic som tar över. Så att det kan ju hända också att det här kommer att förändra sig till 6 månader framåt. Det kan vi nog vara rätt säkra på. Liksom. Men ett jättebra exempel på konvergens är ju den här nya kohalsbands-AI:n eller kohalsbandsbolaget som Peter Thiel, som är en stor investerare, bland annat har gått in med 2 miljarder i väldigt nyligen. Kan du inte berätta? Wow, ja, men tanken är väl att man har ett halsband på kossan som har en AI i sig och som kan övervaka hur den här kon mår. Kan fungera som virtuella staket så att du inte liksom behöver bygga några stängsel längre och säkerställa att liksom jordbruket fungerar på ett bra sätt, eller att de här kossorna är hälsosamma och producerar maximalt med mjölk eller kött, exakt, eller vad du nu ska göra. Ja. Och jag tänker, det är väldigt spännande, för att man hade kanske inte trott om man var att AI skulle påverka dem som det snickrade stängsel nödvändigtvis. Men det är väl liksom ett perfekt exempel på konvergens, liksom, hur den här teknologin påverkar alla liksom, och går in och förändrar vårt jordbruk. Ja. Vi har ju hållit på lite grann med AI-näsor och liksom luktat på frukt och sådana här saker här på Savantec, men vi träffade ett annat bolag som håller på med AI-näsor och spånade lite idéer, och de har haft mycket fokus på Indien och bland annat då på jordbruket, och att liksom försöka lukta på kor och så. Så jag tänker att det skulle kunna vara liksom en add-on till det här, med att försöka lukta sig till om en ko är sjuk. Okej. Varför gör man det på kor och inte människor till exempel? Eller? Jag vet inte varför det var just i det här fallet, men det var väl vissa liksom sjukdomar och så här hos klövdjur eller hos några andra olika typer av djur. Det var liksom den typen av fokus. Och så här, kan vi lukta på de här djuren och förstå när de håller på att bli ohälsosamma, då kanske man kan behandla tidigt, eller man kanske kan ta bort ett djur eller så där, utan att det infekterar alla djuren som man har. Ganska intressant och spännande. Och det kan också påverka kvaliteten på mjölken eller sådana saker. Jag tänker också att det här liksom skapar ju liksom en ny affärsmodell då för de som jobbar i jordbruks- eller djurhållningsbranschen. För att helt plötsligt så liksom, du har ju en SaaS-modell, så ett sånt här halsband på en ko, då betalar du en prenumeration på så här $5-8 tydligen i månaden för att få liksom din hälsodata för din ko. Och det är liksom en helt ny industri som växer fram här liksom. Precis, datadriven hälsa för djur. Ja. Nej, men det är intressant. Det är ju verkligen spännande hur saker och ting smälter ihop. Och jag tycker det fanns ju en del sådana där startups. Jag kommer ihåg för 10 år sedan så träffade jag en del investerare, och då var det mycket satsningar kring djurhälsa. Men då var det mycket så här, men hur kan du ge din hund eller katt den mest hälsosamma maten? Och då var det liksom för riktigt rika människor som vill ge sina husdjur det allra bästa. Liksom. Så att du kunde ha, liksom, du tar fram en meny som passar perfekt för den där hundrasen eller för den här individuella hunden. Liksom. Lite som vi jobbar med människor. Jag tror säkert att det här kommer att öka, och inom jordbruket är det väldigt lätt att se det, men även för husdjur. Liksom. Vi är så intresserade av att samla data om oss själva och vår hälsa och hur vi sover och hur mycket vi tränar och alla de här olika sakerna. Varför skulle vi inte vilja göra det även för våra husdjur?
Ja, nej men verkligen. Och jag menar, när man studerar ekonomi så är ett av de tydligaste sätten att se det bästa sättet att se om ett land är på väg mot mera välstånd är försäljningen av hund- och kattmat. Ja. För innan dess så man ger typ sina djur det som blev över typ om något. Men när ett land har mer välstånd så köper man den typen av grejer. Så man gillar ju att investera i sina kläder och du vet, hundväskan som du ska bära runt din hund som en accessoar. Så att, varför inte? Det här är väl ett naturligt nästa steg, tänker jag. Verkligen. Nej, men det är spännande. Och jag tänker också från ett investerarperspektiv att någon som Peter Thiel då går in och investerar i den här typen av fysisk AI. Många menar ju att det är dit mycket av investeringarna går nu, för att det är så mycket som har gjorts på det här liksom applikationslagret, att nu vill man liksom investera mer i riktig applied AI ute i riktiga världen som man faktiskt kan se, som inte bara är en mjukvaru-wrapper liksom. Tycker det är lite diskriminering här också faktiskt av djur. För det kommer ju saker för kor och hästar och såna här liksom, och för får och sen så kommer det en massa saker för våra katter och hundar. Men mina husdjur, jag som har liksom räkor och myror, där kommer det minsann inga såna här wearables eller några coola AI-tjänster för. Men vad skulle du vilja ha till dina myror då? Ja, men ett kul experiment som jag såg forskare gjorde, det var ganska många år sedan. De målade bakkroppen med nagellack. Så här, små prickar i olika färger på varje myra. Och det där har jag också testat. Okay. Och då kan man ju följa en viss myra. Liksom. Den här har en röd prick på bakkroppen. Så kan jag se, är det här en latmask eller jobbar den bra? Och vad brukar den göra för någonting när jag tittar på den? För det var ju en del av det som kom fram i den här forskningen. Att typ 70% av myrorna gjorde inget jobb alls. De satt bara still och lät sina systrar jobba ihjäl sig. Liksom. Men det är ju som någon slags buffer eller backup då, i ett sånt här myrsamhälle. Men där tänker jag, där skulle man ju verkligen, för nu satt ju stackars forskare och liksom tittade på videomaterial för någon myrstack liksom med 1000 myror med olika prickar på bakkroppen, och så satt de och skrev ner det här i Excel-tabeller liksom. Nu den här minuten så lyfter den här myran ett barr och den här myran den dricker lite socker och den här står still. Det var ju jättemycket arbete. Det där är väl en perfekt computer vision-grej, tänker jag. Att man sätter en kamera som får följa de här myrorna och berätta liksom, i stacken. Så är det just nu de här som jobbar hårdast och de här tar hand om... Du vill ha ett mer datadriven myrstack och lite mera intel kring dina myror. Det skulle vara kul. Jag hoppas att någon som håller på med liksom, utvecklar AI mot djur hör det här och tänker även på dem. Den stora marknaden av de myrstackarna. Oh my god, det blir bara bättre och bättre. Ja. Men med det här fina utlägget tänker jag att vi avslutar dagens... Vi är färdiga nu. Vi är nog klara. Har du gillat det här avsnittet, gå in och följ oss. Podden växer för varje vecka och det tycker vi är så himla roligt. När vi växer kan vi också lägga mer tid och energi på att utveckla och forska mer inför de här avsnitten. Så stort tack för att du lyssnar. Vi hörs. Ciao!